Som ni säkerligen har gett akt på så kan vi fråga strängar att uppträda på ett visst sätt. Och vi kan även fråga strängar och be strängar att göra saker och ting. Jag tänkte vi skulle ta och testa och fråga strängar om att göra lite fler saker. Strängar verkar ju vara så välvilligt inställda till att hjälpa till och göra saker. Inte using Microsoft, using system vill jag ha. Jag vill ha en klass som heter sådär och sådär. Nu kan vi ta och sätta igång här. Vi gör oss en sträng. Vi kallar strängen för S1 och tilldelar den informationen. This is just a normal piece of text. Men det här ser ju inte speciellt litspikigt ut, så vi tar och byter ut lite grejer här. Nu ser det här ju toklitspikigt ut ju. Tycker ni inte? Lägger till lite mellanslag här före och efter så ser det ännu mer litspikigt ut. Där är i alla fall min sträng. Jag vill nu be den här strängen om att göra vissa saker. Vi tar och börjar med att skriva ut den som vanligt. Där har vi den. This is just a normal piece of text. Okej, okay, jättebra. Jag vill nu ta och skriva ut den här strängen igen. Fast den här gången vill jag be strängen att skriva ut sig som uppercase. Så jag säger åt strängen punkt to upper. Och precis som vi anar så skriver vi ut den och den har då konverterat alla tecken till stora bokstäver. Nu vet jag vad ni sitter och tänker. Det där går aldrig att göra till små tecken. Men det gör det faktiskt. Det finns en funktion som heter toLower som gör just det där. Så på samma sätt som det finns en toUpper så finns det en toLower som gör att vi kan skriva ut den i små bokstäver. Vi kan fråga strängen om att göra andra saker också. Vi kan säga trim end på en sträng. Som ni såg här så om jag drar och markerar här så ser ni att vi har en massa tecken efter det att strängen är slut. När jag säger, göra så här så syns det tydligt. När jag säger trim end på en sträng så tar den bort alla eventuella tecken som kan finnas efter det att strängen är slut. På samma sätt så kan vi säga åt strängen S1 att trimma starten. I det här fallet så har vi kvar skräptecken efter texten är slut. Inte i det här fallet, men i det här fallet har vi det. Vi har nu sagt trim start på den här så vi har inga skräptecken i början på den. Och om vi önskar så kan vi be strängen S1 att helt enkelt köra trim på sig. Då tar den bort både från början och slutet. Vi kan kika hur det där ser ut. Så på det sättet så kan vi få en text att bli uppercase, lowercase eller hur vi nu önskar det. Det finns massvis med olika saker vi kan göra med en text. Det här är bara ett litet exempel på saker man kan göra. Och kanske för speciellt på att trimma en sträng som då tar bort eventuella slasktecken som man kan ha med sig i en sträng. Så det kan vi också göra med en sträng.